Jan Slowfox. Morgan och Helena. Vilken slutbild. Tackar. Juryn står upp. Nu lossnar det. Blir det blyger? Jag blir generad, jag blir blyg. Men fy fasiken vad kul det var. Ja, det var fint det var. Vad härligt att det stod upp också. Det var fint, va? Tiden stod stilla när du dansade. Jag har aldrig sett någon gå in på så här kort tid med sån foxtrot. Det är helt, det är, ja, men jag menar allvar det här. Jag kan inte förklara det mer. Och jag måste bara få tillägga Christopher Negers orkester och dansa till det live, va? Ja, en helt för kille, fantastiskt. Härligt. Vad säger Tony? Håller du med? Det är väldigt enkelt för mig. För en gång skulle skriva ett test och låt mina poäng prata för sig själv. Okay. Det är ingenting annat att säga. Men det var otroligt tjusigt alltså. Ja, och jag tycker slutet var så snyggt. Det var ju fantastiskt. Vill du se det igen? Ja, gärna. Snabbt då. Snabbt. Oj, väldigt snyggt. Oj. Väldigt snyggt, väldigt tjusigt. Väldigt snyggt. Ska du med David också? Ja, gör snabbt. Ja, snabbt. Okej. Okay. Åh, herregud. Tack. Åh, herregud. Kul. Och sen manglar man. Nej, också. Jag tror det kommer till Kiss, men det kanske ska jag. Okay. Tack så jättemycket, Morgan och Helena. Wow! Jag är Morgan, din kung på dansgolvet. Då ringer jag och röstar. Här har ni numret 099 414 09. Eller smsa Morgan till 72 400. Rösta nu! Precis som juryn sa, Morgan stående ovationer från sina konkurrenter och kollegor. Åh, jäklar, i min lilla låda säger jag då. Du Morgan, det tisslades och tasslades lite här inne. Det var svårt att se vem som var proffsdansaren och vem som var kändisen. Hoppsan! Kändis. Ja. Nej, det var väldigt, väldigt roligt. Alltså, det var galet skoj. Vi ska för sista gången vända oss till de fyra juryn. Maria Örman. Inte sett något liknande sen Måns Zelmerlöw var med. Tio. Robert Clemenger. Ja, jag kan inte ge det vid läge. Tio. Ann Wilson. Kan inte bli bättre än så. Tio. Och Tony Irving. Oh, nice. Tio. Hörrni, det här är otroligt. Det här är otroligt, Morgan. Det här var det sjukt. Du bara hinner den här gråten. Alltså, det är 40 poäng för första gången den här säsongen. Nej, men det var det sjukaste. Nu får de lägga... Det var perfekt. Hur är det, Helena? Jag är så stolt över det. Vad kul det var. Vilken... Det var